Hasse förtärna tasjil. Då är det målsägande förhör med Ragad Hellpåse. Det är åklagaren som inleder. Tack. Ja, Ragad, vi har ju sett ganska mycket av händelsen på spårvagnen på filmen. Jag vill be dig med egna ord berätta om din upplevelse på spårvagnen. Vad du såg och vad du hörde och så vidare. Varsågod. Fadali. Jag kunde gärna bli spårvagn. Jag lät att sova med till kulmarna igen. Jag råkade då. Alltså som brukligt åkte jag liksom på, hoppade jag in på spårvagnen precis som vilken morgon som helst. Och kunde gärna och såg på telefonen, yani. Kollade och bläddrade lite i telefonen. Fajr smät sått kulle kärlek. Sen hörde jag att det smal och det var väldigt högt. Och بعدين حسيت انه مثل الحراره يعني هنا جنبي يعني مثل في شيء واحد شلون يعني ده يحترق. Sen kände jag någon form av värmekänsla här i vid sidan liksom, vad ska man säga, någon brännande känsla. Och حسيت انه شلون يعني مثلا اكو في شيء يعني شيء قاعد شلون مثلا يعني في شيء يمزع بالجلد يعني في شيء ده يشقق بجلدي من الالم يعني باللحم. Och jag kände som om det är något som skär i köttet på mig liksom, någonting som håller på och tränga in liksom och skära ut någonting. بعدين انداريت نفس الدقيقه يعني قمت وشمرت الموبايل وقمت انا اشوف هذا شنو فانداريت لقيته هو يعني يحط شيء بالجنطه ويباوع علي هيك شيء ويروح. Sen vände jag mig om liksom, slängde ifrån mig mobilen och reste mig upp, och när jag vände mig om så såg jag att det var han. Han höll på att stoppa någonting hastigt in i väskan och lämna platsen. Och då sa jag till dem där liksom och pekade på han eller mot han liksom att han slog mig, sa jag till dem. Sen i matchen att متوقع انه هي رصاصه يعني ما مش متوقع انه هو سلاح او شيء. Men jag trodde aldrig att det skulle handla om vapen, om kula eller någonting. Aldrig. فبعدين شفت اكو يعني كانت وحده وياي هي سويديه مره سويديه انا ما اعرف قلت لها شوفي لي هذا شنو اكون في شيء ده يحترق عندي يعني نهر تحترق عندي هنا والم قوي كنت اصرخ يعني من الالم. Sen så jag till henne, det var en svenska, alltså en kvinna som för mig var okänd, så jag till henne, kan inte du vara snäll och kolla vad det här är för något liksom, det bränner, det är liksom brännande känsla och det gör jätteont. Och så hon till mig att det är inget liksom, lugna ner dig, och det var det jag förstod av henne, att liksom hon ville bara lugna ner mig. فأني يعني مديت إيدي نفسها ومسحت الجرح طلع بإيدي فت يعني وبكت شنو طلع بإيدك؟ فت يعني شحم. أوكي إيه. وكان بوقتها شوية يعني أكو دم وأكو مي يعني مثل السائل كان. Så att hon sa till mig var inte rädd, och sen efter liksom förde jag handen där, och då fick jag lite fett, lite blod och lite annan vätska också. För bokat يعني انا بقيت انا اصرخ يعني ما ردت اسكت يعني بس من الصرخ من الالم اريد بس اصرخ بصوت عالي لان الالم كان كلش قوي. Jag ville skrika ut min smärta. Jag hade så mycket ont att jag inte kunde låta bli. Jag var tvungen att skrika. نفس الوقت يعني مصدوم وما اعرف شو اسوي. Samtidigt var jag chockad och inte visste vad jag skulle göra. بعدين سمعت المره تقول انه اتصل على بوليس اتصل على الامبولانس تقول لي السائق لان السائق كان ما يعني كان قاعد ورا يعني ما كان يعني ما قام اول مره السائق إيه؟ اوكي sen hörde jag kvinnan skrika till föraren då att liksom ring polisen, ring ambulansen, och polis och föraren satt ju liksom där man brukar sitta. هذه الاثناء قمت يعني ما قمت اقدر اوقف على رجلي. Och då kunde jag inte längre liksom stå på egna benen. حسيت انه صار يعني شيء حسيت انه الدنيا قاعده تروح ما قمت اسمع قمت اسمع صوت بعيد وما قمت اشوف زين ودو شند يا اتيو بيريا بلي ليكسوم بورتا اور تير فورون سو اتسيا شند ات ليكسوم ساكر وتينج بيريا ستيكا ايفرون ماي انت يو بيريا سي ليت سوديت هير ليت سمره كل هذا صار بس يعني ما كنت تعرف شنو تصرف ما ادري. Allt det där hände, och sen, alltså jag var handlingsförlamad, jag visste inte vad jag skulle göra. Nej, förstår. Vi kan ju se på filmen att du redan sitter på spårvagnen när Thomas går på.
Märkte du någonting av honom, vad han gjorde och sådär? لا يعني هو من من فات من يمي يعني يعني ما ركزت عليه ولا مثلا حطيت توقعت يعني بالعادة إنه ما أبوع بوجه أحد يعني عادي كشخص عادي مر يعني ما توقعت شيء. Nej, alltså jag behandlade honom som jag brukar behandla alla andra helt enkelt. Liksom. Jag brukar inte liksom, stirra eller fokusera på någon. Jag betraktade honom som vilken förbipasserande som helst. Jag förstår. Det sades ingenting till. Hörde du någonting uttalas? Nej. Så om jag förstår på din berättelse så hörde du att det small. Nej. Och du förstod inte att du hade blivit träffad av ett skott. Man måste inte åka när hon med en mosad drabb nu. Ja, absolut, jag förmodade aldrig att han skulle ha avlossat ett skott mot mig, nej. Sen köpte jag när han gällde för sig med det här och nizade och bokade abba och vara och han gick med hår plats och han hade ögonen på ögonen, yani man nizade ögonen, yani bokade abba och han gick med hår plats och han gick. Men jag såg honom när han stoppade in någonting i väskan och så klev av ur spårvagnen och så vidare mot hållplatsen och så vidare. Och då hade hela tiden stirrade han väldigt stort på mig. Han släppte aldrig blicken. Så det var egentligen efter det hade hänt som du såg att han satt där? Och... Ja, ja. يعني حتى الشرطة لما ساعد وسألني قال لي وين كان قاعد أنا قلت لك كان قاعد هنا. Det var till och med så att när polisen frågade mig om vart han satt precis då pekade jag ut platsen. Gjorde jag. Då har jag inga fler frågor. Tack så mycket. Målsägande besvärare. Varsågod. Jag tänkte börja be dig berätta hur ont skulle du beskriva att det här gjorde på en skala 1-10? Jag säger att mer än 10, jag menar, jag fick ju möta döden faktiskt, så känner jag. Vad gick det för tankar i ditt huvud när det här hände? Det första jag gjorde när jag började göra det, jag gick från الوعي. Det första jag gjorde var جهالي يعني. لأن كنت عارفتهم بالدوام. كنت رايحة المدرسة. هذا أول شيء كان أفكر بي أطفال يعني صغار وكان شيء خفت أنه أنا أموت وما يكون أحدهم. Alltså det första jag tänkte på när jag började tappa lite medvetande, då kände mig lite försvinna försiktigt. Det var ju barnen faktiskt. För barnen hade jag precis lämnat i skolan och jag skulle själv ta mig till min egen skola. Och då tänkte jag att liksom, nu dör jag och nu är de ensamma efter mig. Och bara som förtydligande, när förstod du att du hade blivit träffad av ett skott? Att du hade blivit skjuten? Men jag gick till skjorten och började ta tsawur. Och sedan så märkte skjorten och jag sa att den här rsasen, jag såg den på marken. När polisen var framme och började ta kort och så hörde jag polismannen säga att här är en kula som jag hittade på golvet. Hur lät det när det här skottet avlossnades? Eller när det här hände? صوت الدويكة صوت كلش عالي يعني بحيث يعني إذاني سدت ما قمت أسمع. Alltså det donade på ordentligt, alltså till den graden att jag kände mig täppt i öronen. Det var så högt. لأن أنا من أحكي أسمع نفسي صوتي قليل ضعيف يعني. لما أنا أحكي. بعدها قصدك. لما أنا أحكي قمت أحكي وياهم واقفين يساعدون البنات قمت أسمع صوت ضعيف يعني ما أسمع زين. Anledningen till att jag säger det är att när jag pratade med tjejerna efteråt så hörde jag min röst mycket lägre, alltså än vanligt. Okej. Okay. Och du berättade att den tilltalade tittade på dig i samband med detta. Hur uppfattade du det? Kan du berätta? لأنه أي شخص راح يكون مثلاً إنه مو قصده أو كان مثلاً إنه ما متعمد هذا الشيء راح يبين وجهة نظر غير اللي فعل اللي هو سواه. Alltså, jag utgår från att vem som helst som skulle nu ha råkat göra detta eller göra detta oavsiktligt, så skulle man bete sig på ett annat sätt än hur han gjorde.
Men hur kände du när han tittade på dig? صراحه كنت خايفه انه يعني اذا مثلا انه انا يعني رديت احاكي او رديت اقول كنت اشر عليه بس من باو عليه خفت انه يضربني مره ثانيه. I ärlighetens namn så blev jag rädd faktiskt, för jag hade tänkt att liksom gå och prata med honom liksom om det. Men när jag såg på hur han såg på mig så blev jag rädd. Jag tänkte liksom att han gör något mer nu. Okej. Och vad har du varit rädd för efter den här händelsen? Eller hur har dina tankar gått? Jag har uppsatt film sen, Jenny. انه اخاف انه انا ما اقدر اطلع بسبورفان ولا اقدر امشي بالشارع وحدي لازم لو اهلي لو اخواني لو اي احد وياي. Alltså det enklaste jag kan nämna är att numera kan jag inte längre hoppa in på en spårvagn eller gå och vistas ute på gatan ensam. Någon måste följa med mig liksom, någon från familjen, släkten. Och varför kan du inte göra det? أخاف أتكرر هذا الشيء لأنه أنا أصلاً كنت قاعدة بوحدي وبحالي ولا مسويها أي شيء ويعني تعرضت لهذا الشيء. Rädsla helt enkelt. Jag är rädd för jag har inte gjort något. Alltså, jag har inte valt fram till det på något sätt. Jag satt för mig själv. Jag hade inte gjort något tidigare och sen blev jag utsatt för det där. Hur mådde du innan det här inträffade? Jag hörde inte frågan. Hur mådde du innan det här inträffade? Jag hade inget. Alltså vi levde ett normalt liv, mina barn och jag. Var och en går till sina ärenden liksom, på vardaglig basis. För att jag har förstått att du tidigare har varit med om trauman. När i tiden på ett ungefär var det? För länge sedan, alltså det har gått många år. Det var innan jag kom till Sverige ens. Mm. Hur hade du lyckats bearbeta det? Jag har minnet i Sverige, så jag är doktor och så är jag psykolog. Och jag har varit 5 år när jag har varit ärlig. Och jag har varit ärlig och jag har varit ärlig. Och jag har varit ärlig och jag har varit بس من جد انه انا تعالجت وبعدين وراها يعني اخر جمله ما سمعت اسف تعالجت هنا انا وراها تزوجت وصار عندي اطفال ويعني ما كان عندي اي مشكله. Alltså sen jag kom till Sverige så började jag träffa doktor och psykolog och det har jag gjort i 5 år och bearbetat det. Och det var ju också en skottavlossningshändelse det också. Jag bevittnades en skottlossning där en person fick sätta livet till. Och sen efter som sagt har jag bearbetat det med hjälp av doktorn och psykolog. Och jag gifte mig och skaffat barn och allt var i sin ordning. Och det här, den skottlossningen som du bevittnade, det var i ditt hemland förstår jag det som. Mm. Ja. Vad var din sysselsättning om dagarna när det här inträffade? كنت قاعد الصبح أودي جهالي للدوام وبعدين أنا أروح الدوامي وأرجع أجيب جهالي ونرجع للبيت نهاية الأسبوع نطلع يوم نطلع يوم نتسوق وهاي طبيعية يعني. Innan det hände, jag och mina barn, vi brukade varje morgon gå till skolan. Och sen när jag var färdig med min skola, jag gick och hämtade barnen från skolan. Under veckodagar på helgerna vi gick ut på utflykter eller handlade och sen det rullade på. Mm. Och hur har det varit efter den här händelsen? Jag är inte så att jag kan inte gå ut, jag kan inte gå ut, jag kan inte hjälpa mina barn med livet, jag kan inte göra något. Jag blev en helt annan person. Jag kan inte gå ut. Jag kan inte laga mat, jag kan inte städa, jag kan inte hjälpa mina barn med att klä på sig. Jag kan inte göra någonting. Min mamma hjälper mig med allt.
Det här att du inte kan laga mat och klä på dina barn, vad beror det på? Jag kan inte stå på mina ben. Och jag har dömningar i mina händer hela tiden, så jag kan inte röra någonting. Vad har du för fysiska besvär efter den här händelsen? Så har jag skador på ryggen och idi, bara på höger sida. Jag har dömningen på höger sidan i benet och i armen. Jag kan inte sova såra tabiigi. Jag kan inte sova på det här sidan. Jag måste sova och jag är sittande. Jag kan inte sova och ligga på den här sidan. Jag måste ligga lite upphöjt. Jag kan inte sitta ordentligt på toasitsen eftersom när jag sitter lite längre jag får mycket besvär. Till och med jag har så mycket ont i ryggen när jag sitter och hela tiden till och med när jag ligger och sover. Hade du haft några sådana besvär innan det här inträffade? Nej, jag hade ingenting. Jag sa till dig att jag hade inga besvär. Och sen bara för att klargöra. Du berättade att du gick i skolan när det här inträffade. Studerar du idag? Nej, jag studerar inte. Vad har du haft för psykiska besvär efter den här händelsen? Magdalena nam bil lek. Och då nimmit marat, yani akhud dawa tani doktor munawwam. Men akhud dawa bilish ahlam. Ahlam yani kullish muzajja. Gimit atab lanno hu ma aqdar anam. Akhud dawa atahlam aqad mafzu'a min alhlam. Kullish yani. Det är så här, jag har sömnsvårighet, jag kan inte sova på nätterna. Jag fick sömntabletter från läkare. De här sömntabletterna gör att jag drömmer mycket besvärliga drömmar. Och när jag vaknar, jag vaknar väldigt trött hela tiden på grund av de här drömmarna. Och sen jag måste ta igen sömntablett på grund av att jag kan inte sova bra och jag får såna mardrömmar. Jag vaknar av de här mardrömmarnas skräckslagen. Så det är väldigt jobbigt. Och det här att du inte längre studerar, är det på grund av besvären som du har avbrutit dina studier? Ja, jag kan inte gå till skolan, jag kan inte studera eftersom jag mår inte bra. Jag kan inte sova och när jag sover inte, jag mår jättedåligt och kan trött. Hur ska jag kunna plugga eller studera när jag själv mår inte bra? Och du går ju som psykolog nu. Hur länge förväntas den behandlingen pågå? بعد الحادث بعث لي الدكتور اللي بيفول سنترال قال لي لازم يعني دزلك على طبيب نفسي يعني على مود ترتاحين تحكين وتشوفين وضعك شنو. Ja, det är efter händelsen när jag var hos min läkare på vårdcentralen. Han sa att han kommer att skicka remiss till psykolog så att jag kan sitta och prata. Och vi får se vad jag behöver för stöd för att få rätt behandling. Vad har psykologen sagt om hur lång tid den här behandlingen kan pågå? Ani sa'alt qalt la ajqad wa aqdar atla' min hadha ani bi. قال لي هذا الشيء أول شيء أنت لازم تساعديني إنه نطلع من هذا الشيء وثاني شيء أنا ما أقدر أحدد وقت لأنه ما يعني هذا الشيء ما يتحدد. Jag frågade honom när kommer jag att kunna mig ta ur det här. Han sa du behöver hjälpa mig för att jag ska kunna hjälpa dig och man kan inte förutspå hur lång tid det kommer att ta. När tror du att du kommer kunna börja studera igen? المدرسة قالت لي إذا ما داومتي خلال شهر يعني رح يروح مقعدك.
Jag fick besked från skolan om jag börjar inte studera igen inom en månad, så jag kommer att förlora min plats i skolan. Så jag tror att jag har redan förlorat min plats eftersom jag kan inte gå till skolan. Okej, men jag tänker om man tänker på dina besvär, när tror du att du är så pass bra att du kan studera igen? Jag vet inte, eftersom mina besvär är inte bara fysiska. Jag har också den här rädsla som jag lever med. Jag kan inte gå ut eftersom jag är rädd att det skulle hända mig igen, samma sak. Mm. Och apropå det, hur fungerar det idag när dina barn behöver hämtas från förskola eller skola? Hur har det varit efter den här händelsen? أمي وأبوي يجيبوهم ويودوهم وأختي عندي وأخوي كل مرة واحد اللي عنده وقت هو يقدر يود. Jag har min pappa och min mamma som lämnar och hämtar ibland, min syster, min bror. Den som har tid att lämna och hämta gör det. لأنه من بعد الحادث تقريبا كل يوم أو بين يوم ويوم أمي يعني يمي. Ja, eftersom efter händelsen man kan säga nästan varje dag eller varannan dag min mamma är hemma hos mig. Okay. Och vad hjälper hon dig med då? كل شيء طبخ تنظيف ملابس تلبس اولادي تحممهم يعني كل شيء. Allt hemma, laga mat, städa, hjälper mig med mina barn med deras kläder, hon badar dem med allt. Fram tills du fick se den här filmen från polisen, vad har du och din familj haft för tankar kring er säkerhet? Fram tills? Ja, fram tills. Du fick se den här filmen. Man kan inte ha det, men han och han i början tänker och sa att han är misstänksamma till oss och att det är illa. هذا أخوي يعني فكروا هالشكل بعدين لما فكروا إنه هم يعني حدا مستقصدهم إلهم بس أذاني إلي. Vi började tänka så här, kanske mina syskon, de började tänka kanske det är de som var målet för det här och inte jag. I början de började tänka så här. Okay. بعدين لما سمعوا إنه هو سويدي يعني ويعني ورجال كبير وهذا الشيء قالوا انه ما تصور احنا عندنا مشاكل ويا احد يعني على مود لهي الدرجه انه توصل انه سويدي يضربك او sen när vi fick veta att det var en svensk person så de började tänka annorlunda att vi har inga problem med någon på det sättet så att en svensk person skulle komma och skada dig eller oss. حتى أبويا قال لأختي قال لا تحكي طلعين من السبور باقي إنه هو ولا تروحين يعني على مود ليصير مثل اللي صار ويختك. Och min pappa och min syster de sa till mig och manade mig att inte åka spårvagn längre för att jag skulle inte utsättas för samma sak en gång till. Sen tänkte jag bara, vi har ju begärt ersättning för förstörda kläder, en förstörd telefon eller mobiltelefon och en förstörd väska. De här sakerna, var de hela och fungerade som de skulle innan den här tamam. Nej, man kan قاعد اشوف بالسبورفان ما في شيء. كنت اشوف قبل الحادث. Ja, när jag innan händelse jag satt i spårvagnen och kollade på min mobil så det funkade jättebra. Och även kläderna och väskan var hela innan. Det fanns ingenting som var trasigt. Nej. Och sen bara kort, vad är det för medicin du har fått utskrivet efter det här? Jag fick vaskamol, jag fick morfin. Och أخذت بعد اكو دوايات اثنين ما اعرف اسمائهم بس واحد مالهم وواحد مرخي عضلي لانه الطلقه جايه بالعضله مالت الظهر. Och jag fick också två andra mediciner som jag vet inte namnet på dem.
En av dem är sömntabletter. Den andra medicinen är muskelavslappnande eftersom jag känner väldigt mycket spänningar i musklerna på den här sidan där jag träffades. Mm. Okay. Och vi har ju begärt ersättning för mediciner. Och det avser då alltså mediciner som du har hämtat ut efter den här gärningen. Är det korrekt? Den djupte det här varakat som heter någon. Jag har lämnat papper till dig som bevisar det. Ja, precis. Ja, tack. Jag tror inte jag har några mer frågor just nu. Shukran. Mabatan och vaden. Då ska vi se om försvaret har någon fråga. Inga frågor. Inga frågor. Då är förhöret avslutat. Så, då är det förhör med Thomas Karlsson. Och då får du först möjlighet att fritt med egna ord berätta om vad som hände den här dagen. Varsågod. Om du inte föredrar att åklagaren ställer frågor till dig direkt. Alltså jag. Ja, först jag är väldigt ledsen för den fruktansvärda händelse som hände Ragad. Det är ju fruktansvärt att det kan hända en sån händelse. Och det är ingen som har gjort mig vilja eller någonting. Eller man har ett uppsåt överhuvudtaget. Den var en olycka. Men jag önskar att jag inte ens hade vaknat en dag. Eller skulle ta med mig ryggsäcken till hittegodset då. Men jag ska berätta vad som hände så gick jag och Marie då ner till från min adress till Bokvikvällsgatans hållplats. Alldeles vid hållplatsen där låg en ryggsäck slängd eller lutad eller vad man ska nu ska kalla det mot en stolpe som inte har några skyltar ingenting utan är helt sned så här. För ingen, den används inte till någonting. Jag tittade ju lite på den och så kände den kändes så rätt tung. Sen gick det inte mycket längre utan det kom en spårvagn. Jag hade ju tänkt lämna in den på hittegodset eventuellt då, men det blev ju inte så nu. Men jag tog med mig den in på vagnen och när jag gick in på vagnen hade jag inte en aning om vad som fanns i väskan. Ingenting. Jag tyckte man ser någonting som stack upp där ur det ena facket. Men som eventuellt kanske liknade en dator då, men jag visste inte det just i det tillfället. Sen gick jag och satte mig på vagnen, eller långt bak. Och så började jag titta i den ryggsäcken. Jag kommer ihåg alla detaljer som visades på filmen där, men jag har ett svagt minne av den här snusdosan och det här, men jag vet inte exakt. Men när jag hade tittat lite i den så det här hade ju gått en liten stund. Men eller några minuter då. Så öppnade jag det här minsta facket. Det låg ju det här pistolliknande föremålet då som ja, är en trasa liksom eller vad det var för något. Något tygbit eller någonting sånt här. Och den trodde jag ju typ var någon replik eller någon möjligtvis något annat, något liknande i alla fall. Jag kunde inte tänka mig att någon hade med sig ett skarpladdat vapen i en ryggsäck vid det tillfället i alla fall. Så att och sen satt jag och tittade och vilade med den och såg att jag till och med tippte in i pipan på den och allt möjligt och pillade. Och sen så var jag uppfattad som, då small det bara. Jag visste ju inte vad det var jag hanterade. Så att jag trodde ju inte den var en riktig pistol helt enkelt. Och sen jag uppfattade inte riktigt på filmen nu, men som jag uppfattade så ställde sig raggade upp och hoppade och skrek och viftade på armarna. Jag såg inte det på filmen nu, men och det var därför jag kanske tittade på henne möjligtvis då. Och sen, för jag tyckte det gick väldigt snabbt för loppet, jag tror inte för mig det gick så snabbt, men
Jag gick i alla fall av spårvagnen efter det här och sen... Ja, jag såg ju inte Marie så jag fort gick iväg mellan husen. Bort. Ja, hon arbetade på fakten så jag gick ju bort utåt. Ja, jag vet inte, jag uppfattade det som 300-400 meter bort ungefär. Inte en kilometer, men det är alla mindre betydelse kanske. Och jag hade fortfarande inte fattat riktigt. Jag trodde fortfarande. Det blev en huggsmäll alltså. Men jag såg ingen skadad eller något. Så hade jag fortfarande inte fattat att det var en riktig pistol. Men det small ju högt alltså. Jag var inomhus. Eller inne på vagnen. Jag blev chockad. Jag var ju liksom en... Smällen var ju hög alltså. Jag gick som en dimma liksom. Jag hade ingenting planerat eller någonting egentligen. Men jag drog mig bort mellan husen mot Chapman där. Och där innan jag kom in på torget såg jag ju Marie som gick in mot torget där. Och då förstod jag ju att hon hade tänkt att gå upp till fakten. Jag såg ju den bit ifrån torget och Chapmans torg. Och sen gick vi upp och där satt ju Marie då. Eller jag gick upp. Och sen ja, jag hade lite svårt att tänka själv då också så jag satt och köpte. Jag sa inget speciellt men frågade hur de kollade på datorn och så här och eller på telefonen eller vad det var. Om, och på sina egna telefoner, de som jobbade på fakten då alltså. De kallade, alltså, hörde de talas om det, det var väl, först då jag blev riktigt rädd och tänkte att det kanske hade hänt något. Den här Agad, han skrek och viftade på armarna som jag såg det då, så hade jag inte fattat att det hade hänt någonting riktigt. Den fruktansvärda upplevelsen som Ragnar måste ha varit med om här. Men de tittade ju på telefonerna där de som jobbade och på datorn kanske. Och då blev jag ju riktigt rädd och hände med. Så jag vet inte riktigt. Jag satt i en dimma liksom. Jag vet inte vad jag tänkte. Sen kom ju polisen efter den rätt så snabbt. Efter de hade tittat på datorn. Jag kan inte... Jag kan inte komma på så där ruskigt mycket mer när jag sa i det första förhöret ungefär som jag... Det har varit så ruskigt mycket om allt det här så jag har lite svårt att sammanfatta allting. Vad som hände just då och som jag har läst i förundersökningen och... Så här. Det står ju så ruskigt mycket blandat. En del stämmer inte. Och... Men jag hade absolut inget uppsåt eller hade tänkt planerat eller gjort någonting. Den här ryggsäcken hittade alldeles utanför spårvagnen och spårvagnsplatsen. Och jag tänkte lämna in den på hittegodset. Spårvägens hittegodset i början. Och sen hade jag inte tänkt på det efteråt, efter skottet hade avlossat då, eller jag hörde smällen helt enkelt. Och... Från det att jag fick reda på att någon var skadad så var jag både rädd och chockad. Och... Då tänkte jag kanske att det var en riktig pistol helt enkelt. Och då blev jag väldigt... Ja, jag kunde inte tänka helt enkelt. Så... Men polisen kom ju rätt snabbt efter det så att jag... Och då grep de mig. Mm. Jag kommer inte ihåg händelsen när jag
Att du hade stoppat ner magasinet i min ryggsäck, det kommer jag inte ihåg det heller, men det såg ju så ut på filmen. Mm. Ska vi se om åklagaren har några frågor till dig, Thomas? Varsågod. Ja, jag förstår dig rätt, Thomas. Så uppfattar du den här väskan som övergiven på något sätt, eller varför tar du med den? Ja, den såg ju helt övergiven ut. Det är ingen som lägger en ryggsäck eller slänger en ryggsäck på det sättet. Ja, det var ingen person i närheten där som skulle kunna tänkas ha det ställt i frågan. Ingen i närheten. Nej, det var ju folk som gick där borta och lite där, men det var ingen som kändes vid ryggsäcken. Ja. Och du tog den därför att du tänkte att du skulle lämna in den, eller hur ska jag förstå det? Jag tänkte lämna in den på spårvägens yttergods. Ja. Men sen kom ju på vagnen precis, jag tog den bara och gick på. Min försvarare sa inledningsvis att du aldrig hade befattat med den här väskan om du visste att det fanns en pistol i den. Var det riktigt eller? Ja, det är klart att det är det. Nej. Men sen tog du med den in på spårvagnen och öppnade den och hittade en pistol. Varför hanterade du pistolen på spårvagnen? Jag visste inte att det var en, jag trodde aldrig att det var en riktig pistol. Och varför trodde du inte det? Nej, jag trodde inte det bara för det var alldeles någonstans där det var någon grej som såg lite amatörmässigt ut, tyckte jag. Och så kunde du aldrig tänka mig att någon lägger en skarpladdad vapen i en ryggsäck heller. Nej. Men nu efteråt vet jag ju varför, men det är ju inte aktuellt här nu. Du kan aldrig tänka dig att det finns skarpladdade vapen i väskor eller vad det jag ska... Att det nu är... Inte som en slängda i en sån ryggsäck i alla fall, som de kallar dataväska här i förundersökningen. Ja. Men det var ingen dataväska. Vad var det som gjorde att du inte trodde att det var en riktig pistol då? Du sitter ju ändå här i 3-4 minuter och... Ja, jag vet inte hur lång tid det var, jag uppfattade inte som så lång tid, men... Men vad var det som gjorde att du inte trodde? Det tog, men det spelade, ja, det tog ju några minuter eller två där. Ja. Mm. Vad var det som gjorde att du trodde att det inte var en riktig pistol? Nej, jag hade ingen tanke på det helt enkelt. Nej. Jag vet inte. Nej. Jag hade ingen speciell tanke om. Medan jag såg någonting som inte såg professionellt ut på den. Och vad var det då som inte såg professionellt ut på den? Ja, det var någonting där man, som man vrider på. Okej. Okay. Har du någon vapenvana, så pistolvana sen tidigare? Nej, jag har aldrig hanterat en pistol i hela mitt liv. Nej. Vi ser ju här på filmen då att du gör någon slags mantelrörelse så att det flyger ut en kula som du stoppar i din ficka. Minns du det? Jag vet inte att jag stoppar den i fickan kanske. Jag kommer ihåg att jag drog i vapnet så här och då ramlade ut en kula. Jag för mig den ramlade på golvet och plockade upp den. Men jag vet inte hur ni har redigerat filmen riktigt. Det verkar som att ni har redigerat den lite där och lite när jag gick av spårvagnen. Men det vet jag inte riktigt. Jag har ingen uppfattning om tiden riktigt. Minns du att det flög ut en kula när du gjorde den här rörelsen? Jag såg någonting som hamnade. Ja, då såg jag att det ramlade ut någonting som jag tog upp där då. Ja. Men det är möjligt att jag fick den i handen, det har jag ingen aning om. Jag för mig den ramlade på golvet. Men... Vad gjorde du med den kulan sen då? Den ramlade ut? Ja, jag tog upp kulan och så försökte jag sätta i den i magasinen, men det fick jag inte i den först. Men sen jag fick i den till slut. Ja, man ser ju att du sitter och... Ja, jag såg det på filmen och jag satt och velade med den, för det var ju en järngrej för det. Jag tycker inte... Och jag tyckte inte magasinet passade riktigt i pistolen heller, om jag ska vara ärlig. Hur fick du ut magasinet? Minns du det? Hur gjorde du för att få ut magasinet från pistolen? Ja, jag satt och petade längst ner där och så och rätt var det så lossade jag bara. Ja. Och jag kommer ihåg. Inte riktigt så som det står i förundersökningen eller nej. Så vittnet kommer att åberopa sen eller vad. Eller delvis. Ja, nu är det din upplevelse, du får berätta hur du upplevde. Ja, när jag upplevde det som jag bara försökte peta på den, det var lite trögt. Ja. Och ska jag vara ärlig så känner jag inte riktigt igen, men jag känner inte igen pistolen heller så sett. Men jag tycker inte jag känner igen magasinet riktigt. Men jag såg det ju bara en kort stund. Ja. När du tryckte i kulan då, tryckte tillbaka kulan i magasinet. Vad...
Såg de om det var några fler skott i magasinet då? Ja, jag såg att det var... jag såg väl två till åtminstone. Där. Det var ju 16 kulor i magasinet. Ja, jag såg två. Jag tog inte fram alla liksom. Nej, men du uppfattade att det fanns fler kulor i magasinet? Ja, det var ju någonting i pistolen där, ja. Men jag trodde ju det var en replik. Alltså, jag trodde det var ersättningspatroner bara. Du tror att det var en replik, men... Eller, jag vet inte vad jag tänkte exakt då, men... Jag tänker bara så när du liksom flyger ut kulor, du stoppar tillbaka kulor, men du tror att det är en replik alltså. Ja. Vad tror du att det är för typ av kulor då som du hanterar? Eller kula? Ja, jag trodde att de tillhörde repliken. Okej, okay. Och att det bara inte var riktiga skott då, eller hur ska jag förstå det? Ja. Jaha. Tänkte du på vad det kunde vara för typ av skott och sådär då, eller hur? Ska jag förstå dig? Jag har ingen vana av det, så jag trodde ju att det var... Jag vet inte vad jag tänkte egentligen. Jag höll ju mest på att pilla med det här magasinet. Mm. Jag fick inte i kulan, eller den här kulan eller patronen med en gång. Nej. Och du satt någon slags bygel över den så som man inte kunde sätta ner det. Du, ditt sällskap, varför lämnade hon dig? Vi ser att hon går framåt i spårvagnen när du börjar pilla med pistolen. Det vet jag inte riktigt, men vi har ju varit ute tusentals gånger på spårvagnen. Ja. Och det händer ju ofta, jag tänkte inte på det så noga, för hon går ofta och byter plats på spårvagnen. Så det händer ofta, hon vill sitta på en viss plats. Du tror inte det handlar om att du satt upp, att du hanterade en pistol där? Nej, jag vet inte alls. Nej. Så hon något när hon gick liksom, till dig? Nej, hon sa ingenting. Nej. Jag kommer ihåg. Nej. Minns du att du tog ur magasinet och la i väskan? Jag minns att jag tog ur magasinet till pistolen. Minns du att du la den i väskan? Ja, det är ju lite tveksamt nu när jag ser på filmen. För jag trodde att jag la den i den svarta väskan. Det var ju följt med tomma ölburkar i den andra. Om vi pratar om vi benämner det som din egen väska eller? Ja, min egen väska då. Det har inte en uppfattning om att jag lade i det, men. Nej. Men det har ju tydligen gjort det. Ja, den hittades ju i din väska, magasinet då. Ja, de säger det, ja. Ja, så var det. Eller om man får tro på beslagsprotokollen och sådär. Mm-hmm. Minns du att du stoppade ner i din egen väska? Just den delen minns jag att den var efteråt. Nej. Minns du att du stoppade ner pistolen i den andra väskan? Ja, jag minns att jag stoppade ner den här, men den var ju rätt packad ryggsäcken, så den var väldigt svår att få ner ryggsäcken. Kanske är därför jag låg magasinet den andra, som det ser ut som på filmen då. Men... Så som polisen hittade det. Var det så som du stoppade ner dig i spårvagnen, Thomas? Men nu blir jag lite... sitter och tjötar samtidigt. Ja, jag förstår. Jag hörde inte riktigt nu. Ja, jag tar det igen. Så som polisen hittade... Är det jag som ska prata eller är det dem? Jag hör inte. Ja, men tolkarna måste få tolka. Alltså, de tolkar till henne? Ja, okay. Ja visst. Så. Jag undrar, okej. Okay. Titta på mig bara. Aha. Kan vi få de här mikrofonerna i så fall avstängda? Ja, jag tror de är avstängda av dem. Så. Ja. Ja, så som polisen hittade de här sakerna, nämligen pistolen i den andra väskan och magasinet i din väska, är det så som du har lagt ner dem? Eller har du haft uppe dem efteråt och bytt plats? Jag har inte sett dem efter polisen tog dem. Nej, men från spårvagnen sett, har du haft uppe dem efter du hoppar av spårvagnen? Pistol eller magasin? Nej, det har jag inte haft, vad jag minnas. Nej, det har jag inte haft. Nej, okej. Okay. Så de ligger kvar på det sättet som du stoppar ner dem i spårvagnen? När han tog dem uppe på Fackströms lokal, ja. Ja. Du har inte rört dem däremellan? Nej. Ja, jag vet inte, jag kanske tryckte ner den lite så för att få igen dragkedjan när jag la pistolen. Jag vet inte riktigt. Jag såg min namn. Jag har inte riktigt hundra på det. Nej. Det var ju väldigt packat med grejer så jag hade svårt att få ner den, kom ihåg. Men... Jag har liksom bara minnesbild. Varför fortsätter du att hantera pistolen när du tar upp den och ser att det är någon form av pistol?
Varför grejar du med den? Nej, jag vet inte, jag uppfattade att det gick ju rätt snabbt. Jag tog upp och tittade på den. Och det gick ju... jag uppfattade att den gick... väldigt kort tid, men... och jag trodde ju att hela tiden att det var en replik eller... ja. Kanske en startpistol möjligtvis. Jag vet inte exakt vad jag tänkte, men jag trodde aldrig att det var en riktig pistol. Är det därför du sitter och hanterar pistolen? Eftersom du trodde att det var en replik? Jag vet att han gjorde precis, men jag satt och tittade. Jag tittade ju på den så här. Och vi ser ju att du gör grejer. Du gör mantelrörelser, du flyger ut kulor, du trycker tillbaka kulor. Du trycker av slutligt. Ja, jag visste inte vad jag höll på med riktigt. Nej. Hur tänker du på det nu i efterhand? Din hantering? Ja, det är... ja, jag hade gjort på ett helt annat sätt nu efteråt. Okej. Okay. Men för det är ju... ja, det är en fruktansvärd händelse. Mestadels Ragardo som... jag känner ju inte henne och så nu, men det är ju fruktansvärd upplevelse hon har varit med om. Och jag kommer aldrig att röra något mer. Någon mer gång. Varför tryckte du av pistolen? Ja, jag vet inte. Jag satt och pillade på den så gick det bara av ett skott. Ja, vi ser... eller jag hörde ju bara smällen. Jag kommer inte ens ihåg när jag tryckte på den. Alltså. Men den går ju inte av sig själv. Och vi ser ju att du trycker av pistolen på filmen. Ja. Ditt finger är ju i varbygen och framför avtryckaren. Varför trycker du av pistolen? Jag har inget större minne av att jag har tryckt av den. Jag satt och pillade, eller hanterade som ni kallade det då. Men jag satt och pillade på den. Jag visste inte vad jag höll på med riktigt. Nej. Du minns inte att du har tryckt av pistolen? Är det så jag ska förstå dig? Nej, det minns jag inte. Nej. Det krävs ju ändå 1,3 kilos tryck här för att göra det. Jag tyckte den gick av direkt. Jag hörde ju smällen innan jag fattade den. Oh. Men smällen har ju utlösts av att någon har gjort något med vapnet, nämligen tryckt av det. Mm. Ja, jag kan inte svara på det. Jag hade ingen koll på vad jag höll på med. Nej. Helt enkelt. Jag hade ingen som helst koll. Nej. Det small högt som jag förstod det på dig, Thomas. Du upplevde att det small högt. Ja, det var en hög smäll. Jag var ju inne på spårvagnen. Kändes det något i öronen eller var du, kan du beskriva hur du, så att säga, blev något fysiskt för dig på grund av smäll? Ja, det var ju, jag kände mig lite småbedövad kanske. Vi var ju inom just där det skett liksom, så det blir en sån här, det blir en kraftig smäll. Och då när du hörde den här kraftiga smällen och så har du berättat att du ser att hon flög upp och viftade med armarna där som du sa. Ja, jag såg inte riktigt det på filmen nu, men det såg jag ju tydligt att hon gjorde. Jag vet inte om de har klippt bort eller inte. Men... ja. Eller om jag har missuppfattat rörelserna på något sätt. Men det var så jag tyckte hon stod så här, det var därför jag tittade på henne, vill jag bara säga. För henne skulle jag titta på henne på något speciellt. Ja. Så jag undrade varför hon skrek så. Vad trodde du hade hänt då, Thomas? När pistolen är avtryckt, det smäller jättehögt och hon så att säga beter sig på det sättet som du beskriver. Vad trodde du hade hänt? Ja, då trodde jag att det var en hög smäll liksom. Ja. Så jag trodde att hon hade blivit lite rädd. Jag trodde att hon hade blivit rädd för smällen helt enkelt. Och vad drog du för slutsats av vapnets beskaffenhet med den höga smällen, hennes agerande och så vidare? Jag kan inte... det är ju väldigt lätt nu efterhand att tänka, men just då så tänkte jag inget, inte på att det var ett skarpladdat vapen en gång. Just på sekunden, i den sekunden du frågar. Ja. Men 5 sekunder efter att vapnet hade smält av och du hade sett henne då, vad tänkte du om det då? Jag har ju hela tiden trott att det var, inte var en riktig pistol. Så jag vet inte, jag blir ju själv lite chockad och bedövad av smällen. Mm. Det var en rätt hög smäll i och med att det var inomhus bland annat. Förstod du att det var ett riktigt vapen då eller? Nej. Jag såg ju ingen som var skadad, ingenting. Mm. Varför lämnade du hastigt platsen? Ja, hastigt, jag gick därifrån men... ja. Du stoppar ner vapnet ganska snabbt och lämnar spårvagnen ganska snabbt. Ja, det ser ju så ut på filmen, men jag hade ju lite problem att få i den i ryggsäcken. Så, men det ser ju ut att ha gått rätt snabbt. Ja, men det var inte bara jag som gick heller för den delen. Men jag gick iväg mellan husen, för jag såg inte Marie heller.
Varför jag gick iväg där, det vet jag inte riktigt. Det var inte så att du blev rädd för att du förstod att du hade skjutit någon här? Nej. Du hade orsakat någonting? Nej, inte i det läget. Jag var ju rädd att jag hade orsakat smällen på spårvagnen. Kanske För det är ju lätt att tro det, att du så att säga smiter från platsen här. När du förstår vad som har hänt. Nej, hade jag vetat vad som hade hänt så hade jag ju stannat på. Ja. Men du försäkrade dig inte heller om vad det var som hade hänt, om du nu inte visste det. Det vill säga du gick inte fram och kollade så att allt var okej. Vad var det som hade hänt här? Nej, jag tänkte inte ens på det. Jag såg ingen som var skadad. Nej, men du kontrollerade inte heller att det inte var någon som var skadad? Nej, de flesta gick ju av vagnen. Ja. De gick av före mig, de flesta. Jag tänkte att du kanske förstod att du såg den här kvinnan raggad så som flög upp och kanske hade hänt någonting med henne. Eller? Eller? Nej. Nej, jag vet inte riktigt. Ja, det var ju inte riktigt läge för det just. Jag uppfattade inte som hon hade blivit skadad i det läget. Mm. Du, jag har ju... Om jag förstår dig nu, om jag förstår dig rätt nu, får du rätta mig om jag har fel, Thomas. Så fattar du inte ens efter att skottet hade gått av att det kunde vara en riktig pistol? Är det riktigt uppfattat? Ja, jag vet inte vad jag trodde en gång. Nej. Jag trodde möjligtvis det var en startpistol eller något möjligt. För jag ser ju här, du har ju pratat lite med polisen här i ett förhör. Vilken sida? Ja, jag ska bara... Ja. Jag kommer till det. Där har du sagt lite annorlunda. Ja. Som jag upplever det jämfört med vad du säger idag då. Angående vad du trodde om vapnet efter att det hade gått av. Minns du vad du sa till polisen? Nej, jag minns ingenting. Då. Nej. Då börjar jag med rättens tillstånd och få läsa upp någon mening här. Mm. Det är på sidan 101. Vad sa du? 101. Mm. Ungefär i mitten på sidan. Så... finns det en rubrik där det står vad hände sen? Mm. Och så vidare. Sista meningen där. Så står det så här. Jag misstänkte att efter skottet hade gått av så hade jag misstanke om att det kunde vara någonting. Kunde vara någonting, säger polisen. Kunde vara en riktig pistol ungefär. Jag uppfattade det som att du hade misstanke om att efterskottet hade gått upp kunde vara en riktig pistol, va? Jag vet inte exakt. Det är möjligt att jag hade misstanke om det, men jag har ingen... Du minns inte det? Jag minns inte det överhuvudtaget. Och då blir ju min fråga till dig, om du nu kanske hade en misstanke om att det kunde vara ett riktigt vapen efter att skottet hade gått av. Varför lämnar du platsen och går inte till polisen eller gör någonting, utan polisen får gripa dig en och en halv timme senare? Jag förstår inte det. Nej, jag förstår inte det själv riktigt. Jag var inte riktigt klar just då. Är det din förklaring? Jag vet inte. Det var flera som gick från platsen och jag gick också. Jag såg ingen skadad eller någonting. Nej. Och så gick du ner till Chapmans torg. Är det riktigt? Promenerade? Ja. Och du... Hur långt? Det är ju 300 meter, det är inte en kilometer. Men... Ungefär hur lång tid tog det? Ja, det vet jag inte riktigt. Nej, okej. Okay. Det vet jag. Jag var ju inte i högfarm precis, så jag gick ju rätt långsamt. Okej, okay, jag förstår. Mm. Och sen gick du in... Efter promenaden så gick du och satte dig i faktumslokaler, är det riktigt uppfattat? Ja. Har du någon uppfattning om ungefär hur länge du satt i faktumslokaler innan polisen tog dig? Nej, det har jag faktiskt inte exakt. Nej. Minns du vad du gjorde i det faktum lokaler under tiden du satt där? Nej, efter en stund så Maria hade ju kommit ut och hon hade ju hört smällen och det var ju lite prat om att det hade smällt smäll på spårvagnen då. Ja. Hade du läst du något i media eller hörde du någonting om vad som skulle ha skrivits i media under tiden du satt i faktum lokaler? Ja, efter en stund sen så vad heter hon nu igen? Ja, en av tjejerna som jobbar i alla fall
Hon gick in på datorn eller sin telefon och tittade lite grann då. Ja. Efter 5-10 minuter där så kom du upp någonting där. Att, eller hur snabbt du nu kom upp det vet jag inte, men hon hittade efter ett tag det. Ja. Att det hade hänt någonting på spårvagnen då. Ja. Förstod du att någon hade blivit skjuten då eller? Ja, inte omgående, men sen så kom det fram att någon hade blivit skadad. Ja. Vad gör du? Eller var förd till sjukhuset i alla fall. Eller och hade transporterats. Det var ju strax innan polisen kom så hade någon åkt med ambulansen till sjukhuset. Ja. Vad gjorde du när du fick den här informationen då? Gjorde du någonting då? Nej, jag blev ju rädd liksom. Jag blev rädd och tänkte om det hade hänt något av den här smällen ändå. Det var ju väldigt kort tid. Polisen kom ju redan samtidigt ungefär. Eller strax efter. Har du någon tanke på vad du innan polisen tog det då, vad du slutligt skulle göra med den här väskan och pistolen och allt det här? Har du någon plan för det? Eller satt du bara där och... Ja, just då, jag visste inte vad jag skulle göra med väskan då. Nej. Jag kunde inte tänka så långt just då. Jag hörde det. Det var ju väldigt tungt för mig också att höra. Jag blev väldigt rädd. Jag kunde inte tänka överhuvudtaget i princip. Okej. Okay. Jag kan inte gissa vad jag hade tänkt. Jag hann inte tänka så långt. Jag kan inte gissa vad jag skulle göra för polisen kom ju. Nej. Jag tänker det är ju, ja, allting är ju relativt, men 1,5 timme är ju ändå ganska lång tid liksom, så man har tid att fundera på det här och agera och så vidare. Det är ju inte något, så är inte så att du begrips en minut efter det har hänt liksom, förstår du vad jag menar? Jag är ute lite efter hur du tänkte här och vad du hade för plan kring det här, oavsett vad du nu trodde att det var. Det är ruskigt svårt nu när man har läst så många protokoll och... Ta det från ditt huvud bara vad du minns. Så att jag... Jag var ju väldigt rädd då för att det kunde vara en riktig pistol. Att det var en riktig pistol. Mm. Jag förstår. Inga fler frågor. Och jag fattar ju att jag visste inte. Jag kunde inte... Det går inte att göra så med väskan hur som helst ställe. Nej, det förstår jag. Jag har inga fler frågor, tack. Tack så mycket. Har målsägande beträdat någon fråga? Några. Mm. Jag tänkte fråga dig för åklagarens fråga förut. Så svarade du att du tyckte att den här pistolen såg amatörmässig ut. Hur kan du veta vad som är amatörmässigt och inte? Nej, det vet jag inte, men det var någonting som jag tyckte inte såg ut att tillhöra pistolen. Även för en replik, ja. För att du säger ju att du aldrig har hanterat en pistol innan. Nej, det har jag inte. Och då förstår jag inte hur du kan veta vad som är amatörmässigt. Och inte. Jag sa bara att jag tyckte att det var en del där som inte tillhörde pistolen riktigt. Om inte annat så var det så jag menade, om jag nu sa något annat. Men det var det jag menade. Bara. Jag tyckte att det var en del som inte tillhörde pistolen. Okej. Sen tänkte jag fråga dig, har du gjort lumpen eller genomgått militärträning? Ja, det gjorde jag ju som alla andra, 40 år sedan ungefär. Mm. Fick du hantera några vapen då? Ja, under militärutbildningen så var det ju AK-4. Mm. Fick du hantera något annat än AK-4? Nej, det fick vi inte under militärutbildningen. Det fanns inga andra vapen på den tiden då. Det står fel i förhörsfrågan, för det fanns inga AK-5 på den tiden. Okej. Okay. Så du har inga kunskaper om AK-5 och endast om AK-4? Jag har inga kunskaper om det, men vad jag uppfattat liksom, så är det ungefär samma vapen. Fast det är lättare hanterligare och så. Jag vet inte skillnaden på dem exakt. Okay. Ska
i en ny version. Men när du gjorde lumpen, fick du då hantera ammunition? Ja. Ja. Sen tänkte jag fråga dig, när du undersöker den här, när du undersöker vapnet, ser du någonting då i loopet? Nej, jag vet inte. Jag tittade ju in i pistolen och höll den så här och tittade rakt in i den och då tyckte jag det såg svart ut. Jag fattar inte ens att jag har gjort det förrän jag såg filmen. Eller när jag såg den från andra hållet i filmen som inte var med. Då. Jag upplever att det avviker lite från vad du har sagt i förhör. Och vilken sida är vi på då? 111. Det är sjätte stycket. Ett ögonblick bara. Försök med en fråga till innan du läser. Nej, jag ska se om jag har någon mer fråga. På samma tema. Förstår du vad jag menar? Ja. Men nu säger du att du tyckte att det såg svart ut. Ursäkta mig, vilken sida frågar du på? 111. 111. Och vilket stycke? Sjätte stycket. Sjätte stycket. Sjätte stycket. Mm. Ja. Hon läser inte den. Utan... Nej. När jag frågar dig nu om du såg någonting i loopet så säger du att du tycker att det såg svart ut. Ja. Eller jag såg ingenting helt enkelt. Det var polisen som drev fram det här under förhöret. Jag såg ingenting inne i pipan. Det var så jag uppfattade det svart. Minns du vad du har sagt till polisen om vad du ser längst fram när du undersöker vapnet? Nej, jag har inte sagt någonting till dem. För då har du svarat annorlunda. Jaha. Jämfört med vad du gör nu. Är det under samma fråga? Ja. Mm. Varsågod. Om jag med rätt tillåtelse får läsa upp då. Ja. Då får du frågan i förhör på sidan 111, sjätte stycket. Och vad gör du med magasinet nu när du har satt i kulan då? Jag för mig att lägga ner det i ryggsäcken, men jag vet inte. Jag tittade i pistolen. Jag tyckte fortfarande det satt en kula kvar där inne längst fram. Men eller en sån där, och så brukar det inte vara. Så jag vet inte hur jag gjorde riktigt där. Där berättade du att du tycker att det ser ut som att det fortfarande att det sitter en kula längst fram. Inne ja, det måste väl. Jag försökte ju få ut. Jag har ingen koll på exakt i vilken ordning jag gjorde det här. Just nu. Stämmer det som du har sagt till polisen? Jag har inte för mig att jag sa att det var en kula där, men det är möjligt att jag har sagt. Det var ju de som styrde själva förhöret liksom. Men det kanske satt en kula, men det kom ju ut en kula också. Ja, men jag såg aldrig... Man kan ju inte se det framifrån liksom. Okej. Jag försökte väl titta kanske in i... Titta, men jag... Jo, du fick ju också en fråga av åklagaren. Om det här när du trycker av pistolen. Så konstaterar ju åklagaren att det krävs 1,3 kilos motstånd för att avtryckaren ska gå av. Och då svarar du, jag tyckte att den gick av direkt. Menar du direkt från det att du trycker av då? Ja, jag vet inte om det var riktigt så. Jag är väl lätt att bli missuppfattad, men jag har ingen uppfattning. Att jag vet inte hur mycket 1,3 kilo sens, men jag har inte uppfattat att jag har kommit ner någon avtryckare eller något på någon, med någon högre. Jag satt ju bara och tittade så här på pistolen.
Okay. Den gick bara av alltså. Det var inget speciellt tryck på den. Tack, jag har inga fler frågor. Ja, du lyckas nudda den. Nu vet jag inte. Tack så mycket. Inte så tryckt av så liksom. Det har inte hänt bara. Den gick av direkt i så fall när det small. Mm. Är det några frågor från försvarets sida? En del frågor. Kommentar till det sista. Det är förhöret på sidan 99. Vi börjar på 112. Jag kan inte se att det är uppläst och godkänt. Se, 112. Förlåt. 111 var det vi ja, berördes. Och så ska vi ta oss ända ner till slutet på det. Ett ögonblick. Och sen där. Jag bara flika in det att det är ett dialogförhör då, som är utskrivet. Ja. Det är ljudfil då. Då kan vi bekräfta ett, att det inte står att det är uppläst och godkänt. Och två, det är antecknat som ett dialogförhör som finns inspelat någonstans, förutsätter jag. Ja, varsågod och fortsätt. Ja, Thomas, först vill jag fråga dig det jag sakframställningsvis läste, berättade om när du i din ställning till åtalspunkten 1 och 2. Är det riktigt uppfattat av dig? Jag vet inte vad punkten 1 och 2 är. Ja, det är åtalspunkten 1. Det var skottet. Det var skottet. Åtalspunkten 2 rörde olaga vapeninnehavet som du stämde för. 1 var då... Var det vållande till kroppsskada? Ja. Ja, det var det. Då får du läsa upp det en gång till. Nej, jag var fråga om själva frågan. Så. Om det stämmer vad jag sa inledningsvis, sakförsörjningsvis, sa det, om din uppfattning avseende åtalspunkten 1 som är fram och åtalspunkten 2. Om det stämmer vad jag sagt. Jag kommer inte ihåg. Nej, men då får jag ta om det en gång till då. Ja, men kan vi inte formulera till en något öppnare fråga? Men okej, okay, då kan jag säga att du kan inte vits. Du kan inte... Nej, jag kan... Okay. Vad var själva frågan? Så du... Ja, det har jag sagt. Ja, jag kommer... Och då kan jag fortsätta då. Mm. Du har sagt under förhör och även på åklagarens frågor etc. att du tittade inte i det öppna facket och du såg, kom att se så småningom att det var en pistolliknande sak, en replik. Är det riktigt? Ja, jag... Och sen framkommer också om på frågor idag att du fingrade på den här attrappen. Varför gjorde du det? Ja, det har jag inte sagt. Jag satt och pillade på den lite. Ja, pillade samma sak. Jag tittade på den så här. Jag vill se om det stod någonting på den eller någonting jag har för mig. Ja. Och sa du också så här i både under förhör och idag att du tänkte lämna in den här väskan du hittade på hittegodset på spårvägen. Ja, nu tänkte jag göra. Ja. Sen har du flera gånger sagt så här att du fattade inte att det var en riktig pistol. Och då undrar jag, vad är det som gör att du inte fattade att det var en riktig pistol? Ja, först och främst så tror man ju aldrig att någon går omkring med en skarpladdad pistol i en ryggsäck. Och jag kunde inte tänka mig det helt enkelt. Jag fattade inte det. Jag har lite den minsta tanke på det. Vid den tidpunkten.
Och sen är det riktigt uppfattat att någon pistolvana har du inte, utan du har med en AK-4. Det är ett annat vapen. Ja, jag har ingen vana av en pistol i hela mitt liv. Och vad är förklaringen till att du tar upp den här väskan som du hittar? Som du hittar släng, tror jag att du sa. Varför gör du det? Nej, jag hade ju tänkt lämna in den på spårens hittegods och sen kom ju vagnen. Så det var ett beslut på en sekund att jag tog med mig den. Eller på sekunder kanske. Man hörde ju vagnen komma långt bort igenom där. Och då tog jag med mig den och gick på vagnen. Om du hade haft minsta misstanke om att det var ett skarpladdat vapen i väskan, hade du då brytt om mot väskan? Nej, hade jag i det läget sett eller fattat att det var en skarpladdad pistol, så hade jag ju ringt pistolen utan att röra någonting. Ursäkta att jag bryter in. Men frågorna nu har ju redan hunnit ställas ett antal gånger i förhöret. Ja. Och Thomas Karlsson har varit väldigt tydlig i sina svar i den delen. Så att med all respekt för försvarets rätt att ställa vilka frågor man vill, så kanske vi inte i alla delar behöver återupprepa vad man har sagt. Nu har du vetat om vad som händer, så att säga, vad som händer på spårvägen. En person blir skadad. Hur ser du på detta idag? Ja, jag har ju ruskigt svårt att fatta det. Varför har du svårt att fatta det? Ja, det har ju gått som en dröm. Ja, mest, så att det, och mest jag är ledsen för ragg. Var du påverkad av något när, den här dagen? Ja, jag var inte påverkad av någonting. Jag har ju kollat redan. Och var det någonting som hade du planerat något särskilt för den här dagen innan? Nej, jag hade inget speciellt att göra, så jag skulle följa med tjejen. Hon skulle ju ha något möte i lägenheten lite senare under dagen. Sen hade jag inte planerat mer och jag hade ingenting för mig. Så det var bland annat därför jag tog med mig träckdrucken och lämnade in ryggsäcken på hittegodset. Hon skulle ta bussen från stan till Mölndal. Och då, ja, så jag hade något att göra. Tänkte jag bara, så har jag ändå något att göra och ändå blivit av med grejer själv. Så har blivit... Är det någonting annat som du kan berätta som du inte har sagt för, vare sig förhör eller något som har med den saken att göra? Jag fattar inte riktigt. Och har du någonting mer du vill säga som du inte har sagt förut? Det är min sista fråga till dig. Ja, det är lite rörigt just nu. Jag kommer ju knappt ihåg vad jag gjorde igår, men... Men det här var ett tag sedan. Ja. Jag... Ja, det enda är det som jag sagt innan. Det jag är mest ledsen för det är att någon har blivit skadad, eller Ragnar har blivit skadad. Det var min sista. Och jag har ringat, det är det jag hemskt. Ja, sen önskar jag som vanligt. Jag önskar att det ens hade gått ut en dag. För det är fruktansvärt tråkigt. Det värsta som har skett är skadan på raggan. Det är väldigt hemskt. Fruktansvärt uppgift. Det andra har jag ingen riktig uppfattning om, för det snurrar bara. Jag kan inte fatta att det har hänt en gång. Nej. Då är förhöret avslutat. Då är det vittnesförhör med Patrik Belfrage. Det är uppropat av åklagaren som inleder. Varsågod. Tack så mycket. Ja, Patrik, vi har tittat på en övervakningsfilm här från spårvagnen. Ja. Och det har du också gjort, vet jag. Och gjort anteckningar om det. Och den första frågan jag har till dig gäller just vad man kan se på filmen och vad man kan dra för slutsatser av det. Och då har vi sett på filmen att det görs någon form av mantelrörelse. Det flyger ut en kula.
Vi ser också att magasinet tas ur och att magasinet till synes inte sitter i pistolen när skottet brinner av. Och då är min fråga till dig, hur kan det här komma sig enligt din bedömning utefter vad du har sett på filmen? Att när den mantlades så ramlade ur en patron ur, men då förs ju en ny in eftersom magasinet satt i från början. Så. Det är din förklaring till varför? Det är min förklaring varför det finns en i loppet, ja. När det... Kan det finnas några andra förklaringar om magasinet var uttaget och utefter vad du har sett på filmen? Förlåt. Kan det finnas några andra förklaringar än den du nu gav, givet vad som ses på filmen och hur pistolen är beskaffad? Man kan ju se att magasinet tas ut, så att sannolikt inte, men det kan jag inte avgöra. Nej. Det är något annat som har hänt. Skrivs i analysen här att det bland annat finns militär ammunition i det här magasinet. Det stämmer. Att det var blandad ammunition, så att säga, både militär ammunition och annan ammunition. Ja. Och då blir frågan till dig, vad är det som skiljer den här militära ammunitionen från den andra ammunitionen? Den är lite hårdare i manteln, eller har dessutom järn i manteln för att lättare kunna gå igenom hårda material. För det anses ju vara lite farligare, så att säga, i de här bilagorna som finns. Det är det. Den är ju konstruerad för att lättare kunna gå igenom kroppsskydd och liknande sånt. Ja. När det gäller avtryckningsfunktionen här så har du mätt hur mycket tryck det krävs för att, ja, trycka av den här pistolen. Det är riktigt. Det stämmer. Är det också, har du också provskjutit den? Jag har provskjutit den. Ja. Och då finns det ju en uppgift att det krävs 1,35 kilos tryck, tror jag. Som stämmer. Uppmättes då i genomsnitt för de här avtryckningarna. Kan du, går det på något vis att förklara liksom på något annat sätt än just kilos tryck hur mycket det krävs för att trycka av den här? Det är ju väldigt svårt, det är ju en uppfattning om hur mycket, det är ju en faktisk kraft som behövs för att trycka av den, och hur var och en uppfattar den är olika beroende på hur stark man är, skulle jag säga. Men den är ju lättare än vad ett tjänstevapen är. För att det inte ska vara lätt att oavsiktligt avfyra ett skott. Mm. Men den är ju betydligt tyngre än många andra tävlingsvapen. Som är ännu lättare. Som är ännu lättare. Jag förstår. 9 mm pistol Parabellum anses vara ett vapen av särskilt farlig beskaffenhet i förarbeten och annat. Ja. Kan du kort, så att säga, berätta varför det är så? Nej, det kan jag tyvärr inte. För att det är någonting de har tagit fram vid framtagning av och ändring av vapenlagen. Och det finns i förarbetena hur beskrivningen är på varför man kom fram till detta. Men jag har fått det berättat för mig att det har att göra med att eftersom det är den ammunitionen som polisen använder, så har man det som ett riktvärde i den kalibern då. För det sägs att det är ett kraftfullt enhandsvapen, en 9 mm. Ja. Instämmer du i den bedömningen att det är ett kraftfullt enhandsvapen? Ja. Tack, då har jag inga fler frågor. Tack så mycket. Nu ska vi se om målsägande beträdet har någon fråga. Nej, tack. Nej, tack. Då är förhöret avslutat. Då är det vittnesförhör med Beatrice Almström. Det är åberopat av Ragga Hullpåse, så jag lämnar ordet till målsägande beträdet. Varsågod. Tack. Jag tänkte be dig berätta kort om din yrkesmässiga bakgrund.
Och min yrkesmässiga? Ja, precis. Ja, jag är legitimerad sjuksköterska. Och jag är vårdlärare. Det är min yrkesmässiga bakgrund. Ja. Och sedan tänkte jag berätta det som du minns från den här händelsen den 16 augusti 2022 på den spårvagn som du åkte på. Ja. Det jag berättade för dig. För oss alla. Vi ska berätta det för oss alla. Ja. Jag steg alltså på treans spårvagn vid Mariaplan och åkte en station till Ostindiegatan och där stannade spårvagnen som den ska. Och då hörde jag en väldigt kraftig smäll. Och jag förstod inte var den kom ifrån. Jag trodde absolut att det var en sprängning från själva spårvagnen. Den var hög, öronbedövande och jag bara reste mig upp och gick mot mittendörren. Jag satt lite framför den och då så hör jag samtidigt någon skrika. Och jag ser också när jag kommer fram till dörren att det är många människor som rusar mot dörren. Som är öppnad och alla är liksom förvirrade och vet inte vad som har hänt förstås. Och jag bara tittar ut genom dörrarna och då ser jag människor, men jag ser också en man som går över gatan och... Och jag förstår att det är någonting som är fel. Jag förstår att det är inte en explosion utan att det är ett skott. Och jag tittar ut och ser den här mannen. Han har då två ryggsäckar, en på vardera axeln. Och han är klädd med keps och någon skjorta, jacka i någon brungrå. Och jag ser att han är förvirrad. Det här tar ju bara några sekunder egentligen. Och sen så ser jag att han går, viker av upp mot Ostindiegatan i riktning mot Chapmanstorg. Och sen så går jag fram till kvinnan som gråter och skriker. Och sen... så ser jag att hon har blod på fingrarna och då lyfter jag på hennes tunika och då ser jag ju skotthålet på buken. Och det blöder lite grann men inte så mycket. Och sen så ser jag längre bak mot ryggen så är det också ett hål och där sipprar det också lite blod. Och sen kommer spårvagnsföraren till mig och till en annan kvinna som hjälper till. Hon stod nog vid hållplatsen och kom in i spårvagnen. Och vi försökte lugna kvinnan som hade blivit skadad och hon... var så påtagligt smärtpåverkad och chockad förstås. Och han kom med ett förband, sån här snabbförband, första hjälpenband. Och så la förbandet på oss, de här kulhålen. Och... sen så försökte vi lugna henne för hon ville svimma hela tiden och bara falla bakåt. Men vi höll henne upprätt och hon sa att hon ville ringa och tog fram sin mobil. Och jag tror hon fick någon kontakt med någon på mobilen. Jag förstod inte vad hon sa.
eftersom hon talar ett annat språk. Och sen så dröjde väl bara några minuter så kom poliserna. Och det var många som kom och ställde frågor. Och vi ser det här ammunitionen, skottet ligger på golvet i spårvagnen. Och en polis ställer sig och håller koll på den där så att den inte någon som går på den eller så. Sen så kommer ju ambulansen så småningom och hjälper henne och sätter en nål i armen och bär ut henne på brits. Och jag går ut ur spårvagnen och lämnar mina uppgifter till en polis som står där och tar lite olika uppgifter från folk. Och sen gick jag därifrån. När du säger att hon ville svimma, vad menar du då? Alltså, då ser man att någon bara blundar och vill bara falla åt sidan. Och ja, du kan kalla det att hon bara... Jag kallar det för att svimma liksom, när hon inte längre riktigt är kontaktbar. Gjorde du några mer iakttagelser av hon som blivit skjuten? Vill säga Radgad? Nej, inte mer än att hon var väldigt rädd. Och skräckslagen helt enkelt. Det var det jag såg. Såg du någonting mer än blod? Nej, lite det man kallar för sårvätska. Alltså det finns andra vätskor i kroppen också som sipprade lite. Men nej. För när vi pratades vid i telefon så beskrev du också att du såg någon flikig fettvävnad. Kan du berätta lite om det? Vad sa du nu? Flikig fettvävnad. Jag hör faktiskt inte vad du säger. När vi talades vid i telefon så sa du att du såg någon flikig fettvävnad. Kan du berätta lite om det? En flikig fettvävnad. Yes. Målsägandebiträdet får fortsättningsvis kanske ställa frågorna lite öppnare. Tror jag. Ja, ursäkta. Ja, alltså det här själva skotthålet som var på buken, det var relativt stort. Och då, om man har lite, som vi alla, lite hull på buken så kommer ju också den här vävnaden som ligger under själva huden, som är fettvävnad. Så det var den som liksom omgav det här såret, eller öppningen ska jag säga. Inget annat konstigt med det. Okej. Har du någon uppfattning om den smärta som en sån här skada innebär? Alltså hur ont en sån här... Jag förstår vad du menar. Jag har som sjuksköterska inte varit i kontakt med skottskador någon gång under mitt yrkesverksamma liv. Så att det vet inte jag. Hur ont, men jag tror att det gjorde mycket ont. Det syntes på henne. Och framförallt så hela situationen, alltså att kopplad med stor rädsla, kan ju förstärka en sån här smärta också. Jag förstår. Tack, jag har inga mer frågor. Tack så mycket.
har försvaret möjligen att fråga? Inga frågor. Inte åklagaren heller. Nej, tack. Då är förhöret avslutat. Då är det vittnesförhör med Gunilla Martinsson. Det är åberopat av målsägaren, så jag lämnar ordet till advokat Stenholm. Ja, jag tänkte be dig berätta var satt du på spårvagnen den 16 augusti vid den här händelsen? Jag satt på vänstra sidan, alltså precis där vid barnvagnarna, till vänster då om där skottet kom och till vänster om kvinnan som blev skjuten. Men vi hade ju ett säte mellan oss. Okej. Okay. Sen tänkte jag be dig berätta vad du minns från den här händelsen. Oj, jag minns framförallt det som sitter absolut starkast är ju smällen. Alltså, det är otroligt svårt att förklara, men det var en explosion utan dess like. Med sån enorm, öronen blev ju helt, det bara ringde i öronen. Det luktar krut. Jag kommer ihåg någon som skrek, jag vet inte vem. Och så när, förlåt jag kan inte hennes namn, men när hon hoppade upp och tappade mobilen. Det är liksom den första grejen. Vill du att jag berättar hela min upplevelse, så var den ganska lång. Jag kan ställa några frågor. Ja. I vilket tillstånd skulle du beskriva att Raggad vi fanns i när det här inträffade? Nej, alltså vi satt ju, så som jag kommer ihåg det, så satt vi ganska avslappnat båda två. Det här var runt 9. Jag skulle på min första ledarsamling, min andra dag i Göteborg. Och just när det hände så reste ju hon sig så hastigt upp liksom. Och jag tog mig för öronen. Och där och då så var det svårt att förstå vad som hade hänt. Sen satte hon sig, alltså sen hände det ju mycket när vi reste oss upp, och så förstod vi att här hade det hänt någonting allvarligare än vad man kanske tänkte först. Jag trodde att det var en explosion eller någonting sånt. Och sen var det ju först när vi såg kulan som vi förstod att hon var skjuten. Och så satte hon sig på det säte som var bredvid mitt. Och då var det som att hon började, först var det ju chocken och hon visade lite grann om vad som hade hänt, och så satt hon sig och då var det nästan som att hon började svimma av eller någonting. Och så var vi i alla fall tre som försökte få kontakt och få en dialog så att hon inte tuppade av. Och sen är det otroligt svårt att säga hur lång tid vad som egentligen, det har jag ingen begrepp om. Jag tyckte det gick långsamt innan polisen kom, jag tyckte det gick långsamt innan ambulansen kom. Men, ja. Som var i chock, men också en sån att man kände att här, det var så svårt att veta vad som hade hänt, så jag såg att hon började tuppa av. Och så har jag en hälsobakgrund, så jag är liksom fokuserad på det då. Hur upplevde du det här? Ja, det var det värsta jag upplevt, så enkelt är det. Det var, det sitter ju fortsatt i, både det att jag i alla fall inte såg vad som hände bakom mig. Jag visste inte ens att det var bakom mig, ska jag säga. Det var en explosion och det luktade krut. Och sen kom ju hela den här processen när polisen kom och man började sån, vad är det egentligen vi har varit med om? Och då kom ju också otryggheten då. Var är vi? Vad händer? Hur har den här händelsen påverkat dig? Oj, jag har fått bra uppföljning av min arbetsgivare, så jag har fått psykologsamtal, trauma- och krissamtal. Det går jag fortsatt i. Jag tränar på att åka spårvagn och hålla ryggen ofri. Det är väl det som sitter igen mest, om man inte vet. När du säger att du tränar på att åka spårvagn, kan du förklara lite mer vad du menar med det? Ja, alltså, hela den här processen gick ju ganska fort. Jag var ny i Göteborg, ny på jobbet. Har ingen familj här nere än. Den är fortfarande i ett annat land. Och så när vi började förstå där vad som hade hänt. För det var ju folk som ropade att här är det någon som, alltså att någon sköt och där går han. Och så tog det lite tid innan vi förstod att han var på.
Och det är det man måste jobba med nu. Hur hanterar man och inte veta vad som händer bakom en på spårvagnen? Det är att sitta, och speciellt i de här gamla spårvagnarna som har så låga säten och sånt. Så helt plötsligt känner man sig ganska oskyddad då, i en helt naturlig situation egentligen. Och de här krissamtalen du har fått, hur många krissamtal? Jag har fått 10 sådana startpaket då. Och så kan jag förlänga det om det är behov för det. Och hur långt har du kommit i din bearbetning? Jag är som, vi har ju haft 5 samtal till nu. Och det går ju såklart framåt. Och så har jag 5 igen då, som jag kommer att använda. Tack, du har inte gärna några fler frågor. Tack så mycket. Har försvaret någon fråga? Nej. Nej. Inte på någon klockan heller. Då är förhöret. Fattahna tasjil hasa. Då är det vittnesförhör med Azhar Mohsen. Det är åberopat av Ragad Hulpåse. Så jag lämnar ordet till advokat Stenholm. Ja, jag tänkte be dig berätta om dina kontakter med Ragad före och efter skottlossningen på spårvagnen den 16 augusti 2022. Hur ofta träffades ni ungefär innan det här hände och hur ofta har ni träffats efteråt? اني قبل الحادثه التقي بها يعني مرات يوميه مرات بين يوم ويوم يعني بالاسبوع مرتين ثلاثه هيك شيء يعني مو يوميه يوميه واكو توسوج يعني ادي مثلا انا عندي موعد عندي شيء توديني تجيبني يعني هيك الشغلات ورا الحادثه لا بقت عندي تقريبا من 20 يوم 25 يوم عندي بالبيت يوميه اوكي innan händelsen så träffades vi lite olika, ibland våra täta träffar så som dagligen och andra, ibland var det så att vi träffades 2-3 gånger per vecka. Ibland var det så att hon tog mig till mina tider och kontakter lite hos olika aktörerna. Efter händelsen så stannade hon hos mig i hela 20 dagar sammanhängande. Okej. Hur skulle du beskriva att Ragad fungerade i vardagen innan det här inträffade? Han kunde stå vid dig. يعني هي المسؤولة عن أولادها وعن بيتها وعن التزاماتها بالبيت كلها هي قائمة بواجب بيتها كلها هي يعني ما تشكي من أي شيء كان prickfritt helt enkelt, helt normalt. Hon tog hand om familjen, hela hushållet, om barnen, allt. Och hur skulle du beskriva att hon fungerar? Har fungerat efter den här händelsen? لا قامت لا اخر يعني برا الحادث ما قامت تسوي اي شيء يعني ما تقدر تتحرك من مكانها يا دوب خطوات عفوا تروح للتواليت هاي الشغلات اللي تسويها انا ابنها بنتها كليتها كلها انا اقوم بواجبهم كانت عندي انا بالبيت ولحد الان انا وياها Nej, det är helt annorlunda. Jag menar, hon kan knappt gå. Hon tar bara några få steg och ska hon göra det, då måste hon absolut måste. Det vill säga till toalettbesök och liknande. Hennes barn, sonen och dottern. Under de där 20 dagarna så var det jag som tog hand om dem helt och fullt och det gör jag fortfarande. Jag är fortfarande med henne. Hur uppfattar du att hon mår psykiskt nu jämfört med vad hon mådde före den här händelsen? لا ما تتقارن قبل وبعد ما يتقارن قبل نهائيا. Går inte alls att jämföra. Det går bara inte att jämföra. Kan du försöka att berätta lite? والله شو اقول لك يمكن وين كانت حيويه ونشاط وتروح وتجي المدرسه الداقز كلها تودي اولادها كلها هي النشاط وكلها هي الرياضه وكلها هي الحيويه. بس هسه منعدمه صفر حتى تليفون ما تحكي يعني يا دوب قليل تحكي حتى بالتليفون هم بس كده سيء يا مانا ده نيته كونتراست innan alltså hade hon liksom livlighet, hon var väldigt livlig av sig, hon tog hand om allting, skola, förskola, gick själv liksom, hon kunde liksom förknippas med livlighet, men nu hon är nere på liksom på noll, hon orkar inte ens prata i telefon. Hur är det när hon ska gå ut nu för tiden? Ani vi har atla aruh han vaddi lo khutja tiji bis siyara. توتاخذها تجيب اولادها من الداقز او اني وياها نروح
antingen är det jag som följer med henne eller så är det hennes syster som kommer och kör henne liksom till skola eller tar barnen till skola, förskola etc. För hon har ju den lille, han vill inte, han vägrar att liksom någon annan ska lämna honom. Liksom. Hon måste vara närvarande. Därför. Vad upplever du att hon har för fysiska besvär efter den här händelsen? هي مكان الضرب الطلق ايدها بها خدر رجلها بها خدر ما تقدر تخطي تمشي اصلا ما تقدر تقوم واجباتها مال البيت ما تقدر تسوي اكل لنفسها där skotten kom då eller där skottet lämnade avtryck där och sen har hon domningar i både ben och arm och hon är inkapabel att laga sin egen mat hon kan knappt röra sig. För det domnar också. Okay. Vad hjälper familjen henne med? والله ابوها الصبح يودي جهالها مرات المدرسه اختها بالليل العصر العفو من تستلم اولادها تجيبهم مرات يعني او مرات انا وياها واخوها بالليل يبات وياها بالبيت مرات انا بالبيت اجي انظف لها اسوي لها اكل يعني اغسل جهالها ابدل ملابسهم شيء الصبح نبدلهم هيك. Vi turas om lite, alltså pappan exempelvis lämnar barnen på morgonen till skolan. Systern hämtar dem, eller ibland hon och jag då som hämtar. Hennes bror åker hem till henne och sover, övernattar hos henne. Jag åker ofta till henne, tar hand om barnen, deras hygien, klädombyte. Ja, sådana saker. Matlagning, städning hjälper jag till med också. Okay. Och innan den här händelsen så behövde hon då någon sådan hjälp? لا ما لها اي حاجه والله يعني بيتها مستقله وحدها واحنا ببيت جينا خطار تروح سياره يعني علينا تروح وتجي بس nej ingenting alls av alla dessa jag menar hon bodde ju i sin bostad helt självständig från oss vi också på samma sätt då vi var ju självständiga i boendemässigt i förhållande till varann. Våra kontakter handlade om att besöka varandra, alltså i gästställning så att säga. Ja, nej jag tror inte att jag har några mer frågor. Tack så mycket. Tack så mycket. Har försvaret någon fråga? Nej. Nej. Vi har förhört avslutat.